Välkommen till kontorshuset The Edge i Hyllie i Malmö. Louise Karlsson heter jag och jag ska berätta för dig om mina fem bästa highlights här i The Edge. Här på The Edge är det många som väljer att cykla till jobbet. Därför är det perfekt att det finns en sportsdepå. Oavsett om du cyklar eller vill ta en joggingtur på lunchen så finns här skåp, omklädningsrum, duschar, ja till och med hårfön för att underlätta er vardag. Har ni många möten hos er? Ni behöver inte ha alla mötesrum i er kontorslokal. För här finns ett brett konferensutbud med olika storlekar på mötesrum. I entrén finner du konferensutbudet. Här kan du ta både formella och informella möten. Ta ett telefonsamtal eller möta din kund. Högst uppe på The Edge på våning 11 finner du takterrassen. På takterrassen kan du ta en paus med dina kollegor, koppla av, njuta av den fantastiska utsikten bort mot Öresundsbron. Du kan också sitta och arbeta härifrån. Eller hålla after works, evenemang eller sommarfesten här. Här kan ni fira era gemensamma framgångar. I augusti öppnar Johan och Kristoffer Edge Kitchen och de kommer servera luncher, catering i huset och afterworks. Och du, håll utkik efter invigningen 14 augusti. Vi ses då! På The Edge erbjuder vi en hög standard med exklusiva materialval. Hög kvalitet från entré upp till våningsplan. The Edge är för företag som vill ligga i framkant, som vill bygga och stärka sin image.